Mårten Stångberg, välkommen till din första pallplats. Tack så jättemycket. Så härligt, så kul att se. Ja, det har varit 10 år in the making, men även fast det har varit lite räkmacka idag så känns det ändå som att vi förtjänar lite medgång också. Efter de här gångerna har vi varit 4 och allting. Så att det, du har haft mycket motgångar under bara det här eventet och förra eventet, inte för att tala om det. Ja, förra som vi inte pratade om. Ja, det var väldigt tungt. Och, du var lite inne i väggen här i träningen och det har varit en hel del uppförsbacke, men du har ändå tagit det så här långt. Vad har varit nyckeln till att komma? Ja, men alltså under alla årens gång så har man ju lärt sig att hantera lite motgångar och jag har ett jävligt bra gäng med gubbar bakom mig, så att så fort vi hände så började vi kolla på vad vi kunde göra. Vi visste att vi hade en timme till kvalet. Vi tog kontakt med lite lokala förmågor och ja, det handlar om att bara vara lösningsorienterad och försöka hitta den bästa vägen ur det liksom. Och vara lösningsorienterad känner jag på en av dina battles när du körde en hel repa med ett bakhjul som stod åt alla möjliga håll. Det var rock'n'roll. Ja, det var lite så här. Sitter hjulet kvar? Jag bara, mina mekaniker kastar in bara. Ingenting sitter och hänger i alla fall. Vi gör ett kör, så kör vi bara. Och det gick ju bra. Ja, det räckte hela vägen till en tredje plats. Och vad är det du tar med dig från det här eventet då till nästa? Ja, men absolut. Det handlar om att lite körtekniksmässigt. Och sen handlar det om liksom att... hållbarhet på bilen är det viktiga liksom. Nu hade vi ju sista repan när vi skulle köra Byron, så har ju motorn går ju fel och vi hade redan lite bekymmer när vi körde mot Micke Johansson då, så den började misstända, så att det är lite saker fortfarande att bearbeta på hållbarheten och vi har gjort ett nytt jobb med den, så att det handlar lite om utveckling fortfarande. Då hoppas jag att det blir en vana att få se dig på pallen framöver då. Det får vi hoppas. Jag ska göra mitt yttersta för att komma tillbaka. Ett jättegrattis, då ses vi i nästa tävling. Stort tack.